Då ska jag lösa de här ekvationerna. 72 delat med x är lika med 24. Och nu vill jag få x:et ensamt på ena sidan. Men först måste jag göra någonting åt att jag har x:et här nere i nämnaren. Så det jag får göra då, det är att multiplicera med x på båda sidor här. För gör jag det så kommer x delat med x att ta ut varandra här på vänstersidan. Så att då får jag x:et på högersidan istället. Så jag flyttar över x:et från vänstersidan till högersidan genom att multiplicera med x på båda sidor. Så då har jag 72 på den här sidan. Det är samma som 24 stycken x. Och för att få veta vad x:et är så dividerar jag med 24 på båda sidor. Och då har jag 72 delat med 24 som är 3. Så jag får 3 är lika med x. Sådär.